begriper ni väl att han inte bara kan flytta in här hur som helst. Nej, men förut sa ni att det var bara för att det inte fanns plats här inne ju. Ja, och nu finns det plats, man får ännu inte bo här inne. Hur har ni mag att göra sådär? Har ni redan glömt julkula, va? Betyder hon inte mer för er? Hoppsan, julkulan är visst försvunnen, vad bra. Men då låter vi all världens julhundar flytta in här istället. Kul, då ska vi inte ha. Nej, nu ska vi ha hundar. Vi har inte alls glömt henne. Men det verkar ju inte bättre när ni kommer dragande med honom där. Nej, men vi kan gå ut och leta efter henne då. Ja, vi ska hitta julkulan. Nej, gör det inte. Jag har nog med problem. Jag vill inte ha er irrande omkring här ute också. Vi ska inte irra. Vi ska leta. Ja, just det. Jag tror kanske inte att vi klarar det, eller? Vi kanske tror att vi är små dumma garntångar som inte fattar någonting, va? Vi är mycket, mycket smartare än vad ni tror. Mycket, mycket smartare. Och vi ska inte henne. Titta, nu är han borta också. Måste du vara så hård? Ja, kära stjärna, du måste ju förstå. Han kanske bara vill ha lite värme. Det skulle se någonting ut när julkulan kommer tillbaka och upptäcker att han har tagit hennes plats. Om hon kommer tillbaka, ja. Vilket förefaller ytterst otroligt. Säg inte sådär när småtomtarna är här. Du kommer ihåg hur de lät igår. Efter vad jag kan se, de är inte längre här. Nej, men... Nej. Har du sett dem? Jaså, nu var man populär, va? Nu pratas det med en och ställs viktiga frågor. Svara, har du sett dem eller har du inte? Varför höll du inte ögonen på dem? Varför just jag? Varför inte han? Tomtarna! Hallå, var är ni? Jaha, då var vi bara fyra kvar då. Vad menar du med det? Och då tror du att de kan... Ja, det är klart. Hur många minuter tror de där båda klarar sig där ute bland alla faror? Nej, de små liven har vi sett för sista gången. Hallå, tomtarna! Nej, men vad ska du göra? Julhunden ska ut på uppdrag, va? Jag bara skrämmas lite. Gud! Vad skulle vi hittills göra? Skulle du leta efter någon? Ja, just det. Vi skulle leta. Men vem? Men julkulan, fattar du väl, dumhuvud? Ja, jag vet det, julkulan. Kolla om du var med. Lyssna, jag går åt det hållet. Mm. Så går du åt det hållet. Och så ropar vi på varandra när vi hittar den, okej? Okay? Ja, okej. Okej? Okej. Gå då. Det går inte, jag har fastnat där. Lyssna till då, jag har fastnat där. Andra. Ta till dig själv. Det går inte. Jag får gå och hämta hjälp. Nu sitter ju du också fast. Men det märker jag väl själv att jag gör. Jaha, vad gör vi då då? Jag tänker. Jag tänker lite fortare kanske. Ja, nu har jag tänkt fort. Okej. Jag drar loss dig så drar du loss mig. Ett, två, tre. Jag drar upp dig, du får dra upp mig också. Jag ska med på sopor. I Oh, yeah.
vi tar en vända till bara. Sen går vi upp till lådan om det inte har hänt. Vad är det, Kulan? Kulan! Kolla! Kulan! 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 Såja. Lugn nu bara. Ta det lugnt nu. Va? Det är precis som Peppi sa.